snart dags att köra in. Sen berättar jag för er hur det har gått. Ja, nästan. Okej, vi stöter redan på ett problem där. Handbromsen gör ingenting. Tydligen är det så att den här hydrauliska handbromsen på de tidiga 900 är självjusterande. Så att det där, liksom, vad ska man säga, justeringen på kolven, där man kan rotera den in och ut, det är en del av handbromsjusteringen. Så att den ska justera sig själv när beläggen blir tunnare. Och man ska kunna få den justeringen rätt genom att dra handbromsen några hack och sen trycka på färdbromsen ett antal gånger. Så ska det få de här kolvarna att glida ut. Tydligen är det vanligt problem att det inte fungerar så bra, utan de måste vara i rätt så nya och fräscht skick för att den här självjusteringen ska funka. Men jag håller på ett tag nu och jag vet inte om ni ser där, men vi rullar fortfarande ner för backen här när jag släpper bromsen. Men jag tror det tar lite bättre nu, ska jag visa. Så. Om jag då drar handbromsen så här mycket, då glider vi. Men drar jag den helt egentligen för mycket då, så står vi faktiskt kvar. Och om jag minns rätt så var det så här innan också, innan jag bytte beläggen. Så nu kan det vara att självjusteringen är så rätt den blir. Det kan vara att behöver justera lite på vajran också. Men handbromsen håller faktiskt bilen nu till att jag kan till och med kliva ur. Visst, det är ingen jätteimponerande lutning, men ändå. Innan tog den ju inte ett skit. Hallå igen! Ja, då har vi kommit till dagen innan ombesiktningen. Och jag tror att vi har fått ordning på handbromsen. Jag tog och gjorde en grundjustering av vajrarna. Det visade sig att högersidan var lite för spänd. Så nu är båda justerade så att det är en halv millimeter spel. Gjorde det med ett bladmått och sen justerade på skruvarna in i kupén. Sen kände vi lite på bromsarna och kom fram till att högersidan tar sämre. Det var antagligen därför den var mer spänd då, för någon har försökt kompensera. Och när vi tog bort beläggen såg vi att det fanns liksom som en fåra i där det har slitits ner mot skivan. För skivan är ju egentligen lite sliten. Så den långsiktiga lösningen på detta är ju nya skivor. Men vi tog helt enkelt och putsade ner lite på beläggen så att inte den här kanten tar i. För det är en ganska liten rörelse när man drar handbromsen, och då blir det att belägget i princip bara hamnar emot på den här lilla läppen, och det blir inte någon riktigt bra kontakt med skivan. Så vi slipade bort den kanten och då satt det mycket bättre sen. Som ni ser här så är det alldeles för stort spel i vajern, och dessutom så verkar själva handbromsarmen vara lite trög och vill inte riktigt gå tillbaka med returfjärden. Här ser ni att handbromsen fungerar när jag manuellt trycker in armen. Oket nyper åt och jag kan inte rotera skivan för hand. Ett knep för att ställa rätt spel i vajern är att sätta ett bladmått på plats vid handbromsarmen och sen justera vajern inne vid spaken tills måttet släpper. Nu testar vi och ser om handbromsen verkar ta tillräckligt. Så, det var 5 hack. Går det vrida? Nu. Ja, det är trögt. Får vi dra åt handbromsen? Det går bra. Ja, nu sitter den. Den sitter faktiskt. Ja, jag drar inte så hårt. Jag har dragit den så mycket det går nu. Det kräver mig inte så nu. Jag har inte gärna. Träbiten. Vi får se. Ingenting. Aj, aj, aj. Eftersom den tog så pass dåligt så tog vi och lossade på beläggen för att titta närmare på dessa. Kan den inte lossna snart? Oj. Jag böjer din skruvmejselpinge. Och då fick vi se att det fanns en ganska djup fåra i belägget. Här kan ni se det djupa märket i belägget. Och kanten på skivan.
Vi slipade helt enkelt ner ytterkanten på belägget lite för att förbättra anläggningsytan mot skivan. Så. Sen var det upp till bevis. Okej, okay, men jag kör med servo på också då. Vi ser om du gör någon. Stod det någonting där? Vi provar att justera. Upprepade också proceduren med att dra handbromsen och pumpa bromspedalen för att ställa självjusteringen i oken. Vi ser 2, 3, 4, 5. Nu har jag dragit en 5 jack. Och då är den ganska trög. Och drar jag den typ 2 jack till. Det är inte lättast. Lås den där nu. Vad är den i alla fall? Jag vet inte om den. Ja. Som ni ser blev det stor skillnad. Vi får väl prova att handbromsladda men se. Okej, då har dagen för ombesiktningen kommit. Jag tror att jag har fixat alla 2 nu. Men håll tummarna, önskar mig lycka till så får vi se hur det går här.